Hej och välkommen till Hundskolan. I det här avsnittet ska vi ta upp hundmöten. Hej och välkommen. I programserien Hundskolan får du följa med när vi gör våra hundskolreportage till tidningen. Vill du se den här filmen i full längd med alla övningar och instruktioner? Kika då på våra erbjudanden om att bli prenumerant. Ja, och jag är ju här Kent för att jag har ju en gråhund som jag brukar jaga med som heter Laban. Ja. Jättetrevlig hund. Men han har ju sitt bekymmer när det gäller hundmöten. Ska jag gå och hämta? Du går och hämtar Laban. Ja. Och ja. Andersson ska komma med Siri. Grunden till hunduppfostran är att man ska kunna visa saker med hundarna. Hundarna ska kunna visa saker. Bland annat ska de kunna sitta. Det är ju ett moment som jag tränar mycket. Och det kan man börja tidigt med. I samband med maten, i samband med att de ska gå ut eller att de säger sätt hundarna. Och då gör ni det att ni försöker få hundarna att sätta sig. Och gärna med tecken. Så ja, beröm henne. Jag tycker godis inte är fel. Så är det bra. Bra, bra. Det som är viktigt är här nu att du sätter henne. Det är att hon ska sitta, hon får tecken, hon får beröm. Men beröm inte genom att bli jätteglad av en duktig hund. Utan det är ett valiumberöm. Och det viktiga i det här momentet är att sätt hunden och hunden ska inte få kliva upp förrän ni säger kom här nu. Bra, nu kan du berömma han. Och låt han inte kliva upp. Så. Och så går ni ett eller två steg ifrån dem och då ska sitta kvar. Bra, bra. Nu kan ni gå tillbaka åt varsitt håll. För nu har ni fått hundarna i era händer lite grann bättre. De har börjat lyssna på er. Ser du? Sätt hunden. Katarina? Ja? Har du gett han en godis? Han är på nu. Bra. Och låt han inte kliva upp. Och jag säger så här, när man ger korrigering så säger man sitt. Och nu är det timing som gäller här. Att kliver hunden upp och så går han två steg. Och så säger du i det skedet, nej sitt. Då är det 2-3 sekunder för sen. När hunden sitter så har full koll på hunden hela tiden. Och är så att han tänker tanken att kliva upp, då ska det vara, nej. Okej, då ska vi sitta bara. Så det är mycket, se det här vad lugnt det har blivit bara på att ni har tagit kontrollen över hundar genom att sätta dem. Nu Andersson, nu går du bara bort över här. Så. Ser du? Vad bra. Vad använder vi? Jo, vi använder en godis. Och så går lite fortare. Gå längre ifrån här. Bra. Jättebra. Kanon. Nu Katarina, nu ska du och Laba gå förbi här och så är du aktiv. Laba, kom här. Bra Laba. Laba, duktig. Bra, bra gubben, duktig. Går man bara, det är bra Katarina. Det här koppelhanteringen är jätteviktig. Har jag en hund som har ett koppel på sig, har öglan i höger hand och så går jag och lyfter upp det så lite. Snubbla i kopplet. Men går jag hela tiden och virar upp kopplet här och så går jag här så här med hunden. Så han har ett drag hela tiden i kopplet. Så kan en del hundar som är aggressiva, de kan känna att nu blir jag stark för nu har jag kontakt med husse eller matte. Och den hunden som går i det här korta kopplet, han kan aldrig göra rätt och han kan aldrig göra fel. För han drar ju kopplet hela tiden. Så det är vi som förare som gör att hundarna gör rätt. Nu gör du så Katarina att nu har du ett ganska långt koppel. Ja. Och så
Är du aktiv när du nu möter hunden? Låt han inte gå och dra och titta på Siri. Utan, ser du, vad bra. Och så säger du åt han, kom och så går ni. Andersson, så möts vi. Ser du, det här tagit, det har inte en 10 minuter. Att få hundarna att följa sin husse eller matte. Bara genom att agera på ett sånt här sätt. Nu har jag varit och hämtat en till hund som störning här. Nu ska Katarina och Andersson gå igen. Nu går ni framför här. Och så ska ni bara mötas. Och Nu fick vi lite problem här, för nu var det en ny hund. Och nu ville hon osa och heja på henne. Nu var det lite för nära. Gå lite längre ner så att du får henne att följa med dig. Kom du. Jag har liksom det tänket att man ska göra övningarna så det ska vara lätt för hunden att göra rätt. Ja, nu var det ett lite längre avstånd och då kunde hon gå förbi. Nu kommer jag gå mellan er. Nu kommer det bli svårt. Men ni ska jobba nu med att ha kontakt med er hund. Jättebra. Rätta var du, Katarina. Ser du? Bra. Kom du, Katarina. Bra. Och så sätter hundarna, stannar och sätter dem. Bra. Duktiga hundar, duktiga förare. Jättefint gjort. Då så. Tack för den här gången och hoppas vi ses i nästa avsnitt av Hundskolan. Detta och mycket mer kan du se i den långa versionen av filmen. Ja, man kan väl i stort sett säga att det finns 3 varianter av hundar. Här är jag lugn, tydlig, bestämmer över honom. Föraren ger signaler till hunden att nu är det på gång ett hundmöte. Det man oftast gör det är att man pratar så att hunden förstår. Men det pratet förstår inte hundarna.